En applåd hos Åkri! Och medan ni går ut, då tar vi in nästa hit och det ska vara 11 nya par. Vi har par 37 fram till 47 ska vi få in här. Så, in på golvet. Så, där har vi plats. Där har vi plats. Titta, titta. Samma skrädd där också. Ja, fram där och så hittar vi nya. Så, så. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jag får det till 11 par. Vi kör hit nummer 2. Här kommer det. Innan jag tar in tredje hitet så vill jag också påminna att efter den här klassen så är det ju bugg 35A. Så ni kan ju börja ställa upp och pricka in er. Men nu tar vi in sista hitet här. Allihopa som är kvar, in på golvet, här. Fyll på, ja. Lätta steg, lätta steg. Så, ja. Så, här, titta. Jo, så, titta. Du bör borta till mina barn. Musik, vi kör tredje hitet! Yeah.
Så.